Då ska vi bygga en liten kapsling för att få plats med en liten 3G-4G router som RUT 240. Det kan även rymma Advantex ICR 1601 eller någon av Maestros GSM 3G och 4G-modem eller routrar till exempel. Så, vi börjar med den här kompakta kapslingen och vi ska först montera fast en DIN-skena i den här. Och för det här jobbet så behöver du en borrmaskin eller skruvdragare som kan borra. Manuell eller elektrisk skruvmejsel, jag föredrar latvarianten här. Och penna för att märka upp med, hammare och don som jag tyvärr saknar. Men då tar vi en gammal skruv istället. Så att det första vi behöver göra här, det är att sätta routern på rätt plats i kapslingen. Router och nätaggregatet ska sitta på samma DIN-skena. Så att vi märker upp den här ungefär mitten och markerar på montageplåten med två stycken hål. Och sen så slår vi en två stycken hammarslag. Och det gör vi för att inte borren ska sladda runt när vi sen borrar. Det kan vara bra att skydda ditt bord med ett underlag här så du inte borrar genom bordskivan. Då har vi två stycken hål borrade här och då kan vi fästa DIN-skenan med två stycken plåtskruvar. Och de här följer med i DIN-skenan när du beställer den från oss. Så behöver inte komplettera med några plåtskruvar. Så skruvar vi fast dem lite löst. Så där, och sen lägger vi in den här montageplåten i botten på kapslingen. Det är lite tryck där. Så, och väl där kan vi skruva fast DIN-skenan hela vägen ända ner. Så. Och i de här påsarna så hittar du sen skruvarna för montageplåten. När jag går vidare till att montera DIN-fästet på routern. Vi vill då montera routern så att den sitter på ena sidan här i och sen har vi nätaggregatet bredvid. Så om jag släpper fast nätaggregatet där så förstår ni ungefär hur det är tänkt. Och det här DIN-fästet demonteras då med två stycken såna här skruvar. Så där har vi släppt fast routern. Och här har vi nu möjlighet då att dra in kablage till de här nätverkskablarna. Och sen finns det då ett specialkablage som jag tyvärr inte har här. Men i alla fall, du kan koppla mellan routers strömmatning och nätaggregatets plus- och minussida. Vad det gäller antenner så tar du två stycken av den här modellen som är en självhäftande antenn som du kan beställa av oss. De antennerna kan du enkelt skruva fast på antennportarna och sen tack vare att de har dubbelhäftande tejp så kommer de att sen sitta på insidan av locket i kapslingen. Och sen sätter du fast det här locket med hjälp av självlåsande skruvar i alla hörn. Membranerna sen gör det möjligt att du drar in till exempel 230-kabel till nätaggregatet, nätverkskabel och vad mer du behöver. Och skulle du då inte vilja ha antennen i kapslingen utan en extern antenn, då kan du dra in även antennkablarna genom det här. Och det här blir då en IP55-klassad box som du kan montera utomhus till exempel. Så att montera en sån här box, det tar dig ungefär 15 minuter att göra. Och gör du flera stycken så går tiden naturligtvis ner. För mer information om vad som ingår i det här kittet, besök vår hemsida där vi också har en bygginstruktion. Du hittar allt på www.induo.com. Och vill du fråga något så når du oss på 08 659 4300. Tack och lycka till!